parallell starttid 12.45. 5, 4, 3, 2, 1, kör! Såja! För jävlar! Såja! Black Weekend, Black Friday, allt vad det nu kallas. Vi kör Black Month på kul på jul.se. Jag kommer ha 50% rabatt på precis allt på vår hemsida. Gäller från och med idag, så långt laget räcker. T-shirtar, kepsar, klistermärken, solbrillor, ni fattar. 50% på precis allt. Så jag är jätteglad att ni kollar mina videos. Vill man stötta lite extra, ja, då spanar man in kul på jul.se just nu. 50% rabatt på allt. Hallå allihopa, välkomna hit till Kul på jul. Nu är vi nere i Nässjö. Det vankas novemberskölden. Det är Sveriges absolut största rallytävling. Och vi har Gurra med oss. Vi har Ludde med oss. Ludde kommer vara mekaniker. Gurra ska vara kartis. Vi har startnummer 123. Och det vi ska börja med att göra, jo, det är att besikta här, va. Så att bilen är i toppskick inför tävlingen. Så nu håller vi på att montera nummer. Vi ska lasta av. Ja, det här kommer bli galet. Jag har sett så mycket folk på samma. Nej, men nu var det bara tre bilar. Vi är i god tid i år. Får förklara? Ja, vi besiktar bilen. Det är en massa teknik som går igenom. Bälten och batterifallsättningar. Har du bränsläckan på? Brandsläckare och allt. Ja. Tjena! Du får sätta fast den här. Ja, snipa lite. Det blir bra. Men man städar bättre när man kör folk i sådana. 77-0, det är chassi. Lägg den i midjemig. Det klarar sig. Fan, släcker. Ja, men de är besiktade. Ja, det ska de vara. Jag förvår X-huset. Jäklar, bra de är! Jag ser ingenting. De är grymma. Ja, men vi får ju se om de går igenom det. Usch. Då har vi fått låna lokal av Ryds. Vi har även fått låna deras bil såklart. Vi har besiktat, inga anmärkningar. Så nu ska vi dra och köpa lite frukost helt enkelt. Sen får ni rundvandring inne på vårt nya boende här på Ryds. Så där då, välkomna in i Ryds lokaler. Där vi ska fixa det enda vi har fått tillsägels om. Och det har Ludde redan gjort. Det var ett löst expansionskärl. Jag ska ta er på en house tour. Åh, han! Vi ser så alla län sitter, det gör de. Då så, välkomna in i lokalerna. Här är det nu house tour på gång. Och vi börjar med Gurras sovrum då. Här har vi Gurras sovrum, här blir det madrass. Och tyckte ni om det här sovrummet? Spana in. Nej, du ska inte, du kommer snarka röven av mig. Här har vi mitt sovrum. Här kommer vi sova gött. Och nu har vi då chans att montera upp kameror och göra bilen helt i ordning. För imorgon, vi kan redan här moment dra hjul och grejer, så allt är helt klart för imorgon helt enkelt. Har han på 120 eller? Och som ni ser här, bilupplysning och Wicklight, vilket gör att jag kan berätta om er för dagens sponsor av den här videon. Det är bilupplysning.se som har en superrea på deras Wicklight Ymer 30 tum. Så här är det, de har fått en batch med lite små skador, kartonger har fått lite små skador i hörnen och sådär. Vilket gör att de kan rea ut dem till er för hela 70% rabatt. Så vi kommer lägga en länk i beskrivningen direkt till Wicklight Ymer som är nedsatt till 70% rabatt. Det kan vara en liten skada på kartongen. Det kan vara någonting annat som kanske inte påverkar funktionen i alla fall. Och därför kan ni då plocka hem en sån till 70% rabatt. Deras 30 tummare som lyser otroligt bra. Så att
Tack Bilupplysning för att ni sponsrar vår rallytävling. Och då kan ni ge tillbaka till oss genom att köpa en riktigt bra LED-ram till ett riktigt bra pris. Mm. Sådär då, mobilen är riggad, GoPro är riggad och den GoPro är riggad. Vilket betyder att vi kan gå och lägga oss. För nästa gång vi ses, då är det dags för Sveriges största tävling. Nu kör vi. Nu är det snabbutbildning i en rally-app här. Hugo Karlberg, Gustav Bengtsson. Ja, det ligger färm. Vad händer här Hugo? Berätta. Ja, nu ska vi försöka göra en lite snabb genomgång här för Gustav som för andra gången i sitt liv ska räkna på tidkort. Så ja, vi får se. Och det flyger pennor. Och det, nu är han nervös här borta. Vi är nervösa. Jag är inte så nervös. Skitsnack. Ja. Mm. Ja, nu kommer nerverna. Jag är så nervös alltså. Men det är ingenting mot vad Gurra är. Nej, nu är det faktiskt dags. Vi ska ta på oss utrustningen och rulla ut på sträcka 1. Nu kör vi. Nu blir det fullt ös. Okej allihopa, då är det dags för SS nummer 1. Det är bara att åka. Jajamän. Inga konstigheter. Ja, den är bra. Jajamän. Otrimmare, så har du gått på besiktningen. Det kommer gå fint. Tack. 12.45. Starttid. Mm. Rutan upp. 2, 1, kör! Det kommer vara dubbelvarning med telefonstolpar i ytter om en stund. Såja, nu kör vi. Såja, fint! Titta ni på lite. Här är det lugnt. Här går det vänster ner för ser det ut som. Jag ser inget. Ingenting. Bra. Kommer ganska snart. Om en liten stund. Höger. Kanske ni får på lite. Så ja. Fint. Nu kör vi bara. Går fint. Här. Höger. Hårnål. Vägbyte. Mer här, höger, höger. Fint! Nu kör vi! Såja! Såja, såja. Håll i bara, håll i bara. Vänster, nyper på lite. Såja. Och kör bara, kör bara. Mål om 1,5 km. Så nu kör vi bara. Såja, håller vi! Ser inte så mycket här. Vi tar lite lugnt. Inte det. Ah, ja. Såja! Jävlar! Såja! Woho! Bra åt helvete! Ja, håller vi lite höger. Ta oss i mål här. Jajamän. Uppbromsning på asfalt över mål. Så att vi vet. Förvarning mål. Mål. Fy fan vilken sträcka. Jävlar vad det gick undan. Det där. Jag var bajsnödig det var, hela vägen. Det var full styrlås. Och jag har så mycket adrenalin så jag håller på att kräks. Vilken jävla sträcka. Åh oh, fy fan. Det var kul. Åh oh, jävlar. Åh oh, fy fan. Då har vi 8 minuter då till nästa. Då har vi pissdäcken igen. Det är lite kö inför nästa sträcka. Vi ligger sexa. Men... sexa är ju alldeles för sakta, så att vi måste gå på hårdare eller. Det var ganska hårt var det. Det var en riktiga ful nyp med... Vi åkte på tokhäng på några jävlar. Ställen. Men det var svårt var det i början, solen i ögonen. Jag tyckte det var skitsvårt för uppfarten där. Så. Ja. Vi
Vi preppar här på sträcka 2 och sen är det service då, så att försöka ta igen lite tid på de snabba rakorna. Bara ge gärna. 5, 4, 3, 2, 1, kör! Såja, leta fäste. Såja. 1,5 kilometer in, då har vi den där vänster i vägskäl. Ja, det är uppe, det är spår. Såja. Ja då. Han nyper på lite kanske. Bra, håll på driv. Nästa kommer räcka i ytterkurva. Ska vi se. Ja, kör på. Ja, fint där. Jag trodde att man kunde hålla där, då hade det blivit... Ja, flytta på er. Här är en förvarning. Här är den här stickade sack. Här, vi nyper. Då går det höger. Ja. Här är runt lada. Höger. Runt lada. Såja! Bra där Adam. Nu kommer du gå höger i vägskäl. Här. Höger. Såja, det går. Det är bra. Snart är det vänster i vägskäl och då är det asfalt. Jävlar! Jävlar vad han är på. Här kommer det vid vänster i vägskäl och det är asfalt. Här. Går vi ut på asfalt. Bra kurva. Jag har inga fler varningar. Japp. Läs ur vägen. Kollar vi långt fram. Ser lugnt ut. Gå lite vänster. Höger. Lugnt. Kör bara. Jag nyper på en aning. Här, håll bara. Ja, det var. Såja, nu kör vi bara. Håller vi koll på konerna. Går det vänster och höger här? Ja då, håll bara. Såja. Ser ut att gå lite höger här efter krön. Såja. Vänster upp här, kan nypa. Här då. Förvarning, mål, kör. Såja! Bra sträcka. Var något kibbel där, men det... Det var okej. Jävla idiot som gick på bron. Ja, vad fan... Jag tänkte, jag skiter fullständigt i honom. Fan, ska de gå här för? Men det var en helt okej sträcka. Ja, oj. Det var några senbromsningar. Ja. Då åker vi in till service. Yes. Då är vi inne på service. Vi har kontrollerat kardan. Nu ska vi efterdra hjul och så är det lite tankning. Jag kan peta in den. Sträcka 2 kändes bättre. Vi gjorde en miss ute på asfalten som hade kunnat kosta oss en bil. Eller vad säger du, Gurra? Ja, det var... Vi var ute i diket och bara... Och på alla svägar med. Va?
Eller han var på första och andra. Ja, men jag tänkte på asfalten där. Ja, när det gick fort. Nära. Hade det varit en brunn där någonting, då hade det varit... Men vi har gjort en bra tid däremot. Första sträckan så var det lite käbbligt. Andra sträckan var det full attack direkt. Mm. Och det verkar som att det har... ingenting som gurglar, då kan vi försöka köra lite till. Det verkar som att det lönar sig i alla fall, för att preliminärt nu så är vi på trea då, istället för sexa eller femma, så att vi klättrar. Går vi igenom bilen här, sen åker vi ut på sträcka nummer tre. Vi ska käka lite också. Jaha allihopa! Woo! Yay! Sträcka tre! Jajamän! Tycka det! Det är bra! Det är inte lång kö. Härligt. Tackar vi till. 5, 4, 3, 2, 1. Kör! Håligt. Det är bra. Det är bra. Vi är iväg. Så åk på driv. Åk på driv. Då här blir det då vänster. I vägskäl sen. Och lite höger. Nyper lite tror jag. Här blir det vänster. Yes. Här kommer det. Kanonan på två. Så ja, fint. Och en kilometer blir det väg själv höger. Ja, han nyper på, nyper på. Så ja, fint. Han nyper på lite. Ja då. Han slutar gå lite vänster. Ja, nyper på lite kanske. Här då. Här är det vägskäl, höger. Här nere, kommer det, höger. Så ja, fint! Krokig uppbromsning på asfalt vid mål. Att du vet sen. Nu tar vi det i mål. Så ja, fint. Nu går lite höger nu. Nu ser vi ingenting. Bromsa. Ja då, bra. Vänster. Bra, legat där i spår. Vänster, höger. Vänster. Här ser jag inget. Nyper på lite kanske. Här då. Fin! Så ja. Bra kört. Bra kört. Så ja. Så ja. Bra. Ligger spår. Bra. Bra. Här ser jag inte heller. Bra där. Vi såg ingenting där. Bra där, bra där, bra där. Förvarning mål. Nu blir det krokig inbromsning på asfalt. Eller? Ja då, bra. Fan vad fint. Bra sträcka. Mm. Det tycker jag. Det var inga dumma misstag. Nej, fan. Sträcka tre gjord. In på sträcka fyra. 4, 3, 2, 1. Kör! Det är bra. Går lite höger. Så. Ganska skarp vänster, men helt okej. Vänster. Ganska hög. Ta ner på tvåan, ta ner på tvåan. Bra där, bra där. Snart kommer det. Här är varningen. Vänster efter krön.
Bra där, bra där. Bra att hålla igen lite där, det var bra. Krokig uppbromsning på mål. Det tar vi då. Han ser igen. Bra. Jävlar, nu går det fort. Bra där. Bra, bra, bra. Vänster. Vänster, höger ser ut att gå. Att inte den där var utvånad. Vänster. Bra där. Ser ut att gå höger, va? Bra. Bra kört där. Höger. Kör bara, kör. Bara. Höger. Kanske lite skall på det. Förvarning, mål, krokig uppbromsning. Ja, det där var fan en jävla hårnål vänster för fan. Det var ingen fara. Nej då. Kostade den kanske en halv sekund. Men ingen fara. Nej, nej, nej. Men kollar man på den här. Ja, skulle jo, jag det fattar. Vara så här. Lite krokig uppbromsning. Jo, jag tackar. Den här sträckan tyckte jag var rolig med alla krön. Ja, fan. Ja, nu står vi här inför sista sträckan. Och håller på att linea upp sina bilar. Det är ju nerver nu såklart. Det här är sista chansen att räta till sin körning. Vi har just nu säkrat en tredje plats. Och har som mål att försvara den eller kanske gå till andra plats. Som sagt. Det gäller att hålla ihop det på sista sträckan. Man kan inte bli ivrig och köra bort sig utan... Man ska gå i mål. Det är jätteviktigt det. Så att, fan, vilket jävla rally det här är. Det är så jävla coolt. Det. Sista sträckan. Nu åker vi. 5, 4, 3, 2, 1. Kör! Såja. Ja då. Munna. Det är bara, sen går vi över på grus. Här går jag på grus. Här är grus. Vänster. Ja då, vi kör så här. Vi kör så här. Lugnt och fint. Vänster. Bra där. Bra. Ja, vi håller det så här. Ser ut att gå lite höger där framme. Lite. Så är det. Jävlar vad hållt upp. Ja då. Den här bjuder vi på. Håll i spåret, håll i spåret, håll i spåret. Så är jag. Spåret, spåret, så är jag. Han vet jag inte, det är bromsspår här uppe på i alla fall. Ta en liten broms. Ja. Ja då, det var bra. Bra beslut. Höger. Här är det höger. Mm. Är det här är trångt så? Ja, träd in är trångt. Ta ner mig, ta ner mig. Ja då, jag ska inte sladda så mycket. Där ja. Där har vi det.
kommer det ett vägbyte vänster snart. Det var här redan. Ja då, ligg snålt, ligg snålt. Så ja. Så ja. Och ta det lugnt. Vi ser. Här ser det ut att nypa på lite vänster. Ja då. Det är bra, det är bra, det är bra. Kommer ett vägskäl. Bytet till höger snart här. Höger. Ja. Ja, håll innan, håll innan, håll innan. Så ja. Det kommer ett vägbyte runt lada snart. Ja, kör du. Vänster. Så ja. Så ja, så ja. Lägger vi in i spåren. Så ja. Jag går ut och går vänster. Ja, det är bra. Vänster. Här. Vänster runt lada. Vänster runt lada. Vad fan? Här. Här. Krokig uppbromsning vid mål. Kommer snart. Nyper på. Lite grann. Höger. Vänster. Nyper på lite kanske. Nej. Höger. Bromsa lite. Mycket sol här. Ja, bromsa lite, bromsa lite. Hjälp mig att titta. Ja då. Höger, höger, bromsa lite. Förvarning mål, krokig målgång. Mål. Fan, vi tappade lite i soljäveln där alltså. Vart en liten tvekare i solen där. Men det är inte bara vi som kommer göra den. Men det är ju fyran fullt och fanns. Ja, det är den där borta eller? Jag tror det var den här bilen. Ja, det är inte den här då. Nej, där eller? Ja. Där är stoppskylten. Men du Gurra, ja. Vi går i mål. Vi går i mål. På novemberskölden 2024. Ja. Nu är det bara tiderna som kan avgöra hur det här gick. Med seger förra året och nu troligtvis trea. Vi får se vad de gör bakom. Ja, vi hade ju en trevande start. Vi var bara sexa i början. Men städa upp körningen lite och gå på sin tredje plats och sen dess har vi bara försvarat det. Så vi är väldigt nöjda. Så vad skulle du säga nästa år? Blir det mer rallysatsning eller är det folkresen du kommer hålla på mycket med? Vi kommer köra det största i folkrace, vilket gör att vi kan köra mer rally. Det låter bra. Tack, tack. Ja, va? Du får kolla på telefonen sen. Höger? Ja. Det är inte klart, han sa troligtvis trea. Ja, jo. Femma. Marcus Karlsson, Emil Hagelveig, Skillingröjs motorklubb. Fyra. Adam Myllylä och Gustav Bengtsson, Västerås MS. På en tredje plats har vi årets cupvinnare i klass 4, Albin Sajasson, Mattis Lundström från Rydsmo klubb. På en andra plats har vi Vincent Johansson och Carl Stark från Skillingöys MK. Och slutligen på en första plats så har vi vinnaren idag i klassen Mortas Olofsson från Asholms MS och Ludvig Björn från Rydsmo klubb. Jag tycker vi ger dem en riktigt stor applåd här nu. Vilket järngäng.
och motar så att de sluppit av pappas gamla overall i år från 1986. Stopp! Stort grabbis! Ja, det blev en fjärde plats. Vi tappade tyvärr en sekund på sista sträckan där. Troligen i motsolen så var jag lite för feg och vi glider ner på fjärde plats. Just då kändes det motigt. Nu i efterhand en fjärde plats i våran klass där vi var 42 stycken. Och en 11 totalpassering av 120 någonting är ju fantastiskt bra. Fantastiskt bra. Gurra har bara åkt en tidigare tävling med tidkort. Och den här var ju då onotad, så att det är ju en gamble. Vem vågar mest helt enkelt? Så att jag vill bara påminna er om att vi har en super e på kulpåhjul.se med all merch här under Black Month, får vi väl kalla det då. Utförsäljning, så att vi kan fylla på med nytt. Så att 50% på allt på hela hemsidan, spaningkulpåhjul.se. Dubbla länkar i beskrivningen, tack för att ni följer min kanal. Hej hej!